Hej och välkommen till första delen av kapitel 2.8 ekvationer med bråk. I repetitionstimmen eller uppgifterna som vi gjorde just så hade du inte mer egentligen än tre termer från början. Här har jag nu höjt svårighetsgraden att det ökar hela tiden, att det blir lite svårare. Och här kommer sen till sist det exemplet med bråk. Men som du minns, som jag sa det här i repetitionen, så börjar vi med att addera och subtrahera så att vi får en term till vänster, en term till höger. Vi strävar ju efter att få x-termer till vänster och talen till höger. Så det som är fel på fel sida så att säga, så ska du sträva efter att få bort. Vi vill inte ha ett tal på vänstra sidan och vi vill inte ha en x-term på högra sidan. Vilken del du fixar bort först, det är ingen skillnad. Du får själv välja. Väggen. Jag vill ha bort minus 5. Det får jag bort genom att jag lägger till 5 till båda sidorna. Det vill säga plus 5. Då blir det till vänster, minus 5 plus 5 är 0, så det blir bara 3x kvar. Och till höger, 2x. Kom ihåg att nu ska du lägga till 5 till den här sidan också. Minus 1 plus 5 är 4. Sen är det 2x som jag inte vill ha. Jag vill ha några x-termer på högra sidan, jag vill bara ha x-termer till vänster. Så då får du bort genom att du tar bort två stycken x. 3x minus 2x, det är 1x. 1 skriver jag inte ut, så det blir bara x. Och 2x minus 2x är 0 och kvar blir bara 4. Och nu har jag fått reda på att x ska vara lika med 4. Och det här kan du igen kontrollera genom att lägga in det på x:ets plats. Innan jag börjar lösa ekvationen här så finns det en hel del att hyfsa. Finns det parenteser så fixa alltid bort dem först. Sen när du har fått bort dem, sen börjar du lösa ekvationen. Så här kommer ju in den här tomtelusregeln. Det som står framför parentesen multiplicerar det med allting i parentesen. Det vill säga 4x plus 4 minus 6 är lika med. Här har jag ett minustecken framför parentesen. Kom ihåg, det betyder att vi byter tecken på allting som kommer efteråt i parentesen. Så jag får minus 6 och sen plus 6. Innan du börjar lösa igen så hyfsa båda sidorna. För här finns en hel del likformiga termer som du kan slå ihop. Vi har 4 minus 6 som är minus 2. Så vänstra led är 4x minus 2. Och sen har jag 2 och plus 6 som är 8. Och minus 6 plus 8. Välj gärna att du skriver alla variabler först och sen konstanterna efteråt. Nu kan inte jag göra någon där leden kortare. Det vill säga nu börjar jag med att lösa ekvationen. Till vänster har jag en minus 2 som jag vill bli av med. Och till höger ett minus 6. Ingen skillnad vilken där du börjar med. Jag börjar med att lägga till 2 till båda sidorna först. För att få bort termen minus 2. Så till vänster blir det kvar 4x eftersom minus 2 plus 2 är 0. Och till höger minus x och sen 8 plus 2 är 10. Från högra sidan vill jag bli av med minus x. Får jag ju bort genom att jag lägger till ett x på båda sidorna. 4x plus 6 är 5x. Och till höger minus x-termen försvinner på grund av att jag lägger till ett x. Så blir det bara 10 kvar. Om jag kommer så långt att jag har en term till vänster, en term till höger, då kan jag dividera eller multiplicera. 5 stycken x är lika med 10. Om jag dividerar med 5 så får jag reda på vad 1x är. Eftersom 5x dividerat med 5 är lika med 1. Så till vänster blir det x och till höger 10 dividerat med 5 är 2. Och igen för att kontrollera att det är rätt så är det bara att lägga in det i första raden. Sätt alltid in i första raden, inte i den föregående. Här kommer nu ett bråk. I repetitionen så gjorde jag som så att jag multiplicerar. Men nu har jag två stycken bråk. Så du kan göra så att du multiplicerar först med 3 och sen med 5. Men för att komma lite lättare undan och få lite kortare eller färre steg. Så fundera ut någonting som du ska kunna multiplicera med så att du blir av med båda bråken samtidigt. Vad ska du multiplicera med för att du får bort både 3:an och 5:an? Det vill säga den minsta gemensamma faktorn som de två har. Det vill säga om jag multiplicerar med 15 så får jag bort både 3 och 5. I det här fallet är det ganska lätt att du tar 3 gånger 5 som är 15. Har de några gemensamma faktorer så då kan du använda mindre tal. Det vill säga multiplicera det här med 15. Vi kan skriva ut ett mellansteg så det är lättare att se varför det blir som det blir. Och sen har vi 15 gånger 4. Femtedelar. Här 15
dividerat med 3 är 5, så det blir 5 kvar när jag förkortar. Och 15 dividerat med 5, det blir 3 kvar när jag förkortar där. Så 5 gånger 2 är 10x. Och till höger 3 gånger 4 som är 12. Och sen ska jag ännu dividera med 10. Alltså x är lika med 1,2. Eftersom 12 är dividerat med 10 är 1,2. Märk alltså att svaren kan också bli decimaltal. Lycka till med att räkna ekvationer med bråk.